underbart. Efter härlig skratt och glädje, det är dags att börja vi med talkshow. Och vi ser en varm applåd till kära Oskar! Kul att se dig, wow! Härlig, härlig! Varsågod och välkommen! Tackar! Underbart! Vem är här hos oss idag? Wow, det är kära Oskar. Ja, jo. Visst, kära Oskar, du föddes 1940 i Helsingborg. Mm. Och då när du var 4 år, då flyttade du till Stockholm. Berätta om din upplevelse och din känsla från Helsingborg och sen vi går vidare till Stockholm. Ja, då kan jag säga som så att jag upplevde egentligen ingenting i Helsingborg, därför att det är så att min mor, hon råkade göra ett litet snedsteg tillsammans med en man, och då kom vi till min tvilling. Jag har en tvilling som är född en kvart före mig. Ja. Så jag får alltid kämpa med att han bestämmer mera. Det gjorde man ju förr i tiden, så att lillebror, han fick alltid vara efter sig. Men i alla fall, så att vi hamnade båda två på ett barnhem i Helsingborg. Mm. Och det var ju på den tiden fanns det ingen socialvård, så att min biologiska mor, hon hade inte råd helt enkelt att behålla oss. Okay. Och pappan som hon hade träffat, han var brukspatron i Småland. Mm. Och han hade 5 barn redan. Oj. Så att det liksom blev inte, men han godkände ju faderskapet. Okay. Så på den vägen så kom vi att hamna på ett barnhem, och det visade sig sedan mera när vi gick till skolan så småningom att vi hade lite bekymmer med språket. Mm. För att vi var ensamma och ja, vi skapade ett eget språk. Jaså. Brorsan och jag. Ja. Så att när vi började skolan så fick vi lite extra stöd då, för att vi hade svårt då i förhållande till övriga människor som hade familjer. Mm. Men i vart fall så kom vi att hamna i Djursholm, i Stockholm alltså. Och det var som så att det fanns ett par som var gifta som inte kunde få barn. Mm. Så vi blev adopterade, och adoptionen tog ganska lång tid faktiskt. Så vi var väl 7 år ungefär när vi blev godkända. Wow. Och då är det så att de blev alltså våra styrföräldrar. Mm. Och då berättade min styrmor, som var en underbar kärleksfull människa, att vi hade en mycket ung mamma. Men på den tiden så har man kommit överens om att man skulle inte förstöra, utan vi var nu överlämnade och blev adoptivbarn. Eller ja, till dem. Och de kom ifrån Skåne, båda två i Lund. Mm. Och min biologiska mor, hon var dotter till en som ägde Hammenhögs frö. Och det kanske finns någon som känner till. Fortfarande finns det några svar där vi har köpt in det nu. Va? Men på den tiden så fanns det många påsar, det stod Hammenhögs frö på hyacinter och allt sånt där. Men det brydde vi oss inte som unga grabbar om det, va. Men hon hade då förmånen att ha lite pengar genom den verksamheten. Ja, sen kom vi då, och min far, han var tuff mot oss. Nästintill sadistiskt lagd. Mm. Vi fick lära oss en väldigt massa saker som vi då inte tyckte om. Idag när man är vuxen så tackar jag honom för det. Han lärde oss väldigt mycket. För han hade en konst som jag har försökt att etablera, nämligen detta att vara ledare och fördela arbetet. Och han var väldigt duktig på det. Han gjorde aldrig någonting själv, utan vi fick skotta på vintern. Vi fick snickra, vi fick måla och gud vet allt. Och även trädvård och sånt. Så att vi fick en bra gedigen utbildning i allting som har att göra med det praktiska. Sedan började vi skolan
vanlig sexårsåldern, eller sju kanske vi hade blivit, i Djursholms samskola. Och där tog jag studenten. Min styrfar fick aldrig... Här i Stockholm? Ja. Djursholm. Vi bodde i en villa i Djursholm. Och varje dag så fick vi antingen cykla, för det var ett par kilometer till skolan och sånt där. Och som sagt, där tog jag studenten. Och det fick min styrfar aldrig uppleva. Nej. Han dog. Det var ju så att våra styrföräldrar var ju lite äldre. Så att han var ju faktiskt född på 1800-talet. Wow. Och han dog i 60-årsåldern. Mm. Men han lärde mig mycket. Men bland annat så om man säger efteråt kan uppleva hur en uppfostran har varit, så var han alltså, det var ingen skillnad om det var i hemmet eller på hans arbetsplats. Han var lika tuff mot alla. Och han blev mycket snart, han var veterinär från början, nej han var läkare från början, gick över till veterinärmedicin och sen så blev han professor i 29 års ålder. Det var alltså en riktig brainstorming i den mannen. Och sen blev han generaldirektör för Statens veterinärmedicinska anstalt. Wow. Som låg i, bakom Riksmuseet, men som nu ligger i Uppsala. Sen tog han 5 doktorstitlar, så han var en höjdare även utomlands. Han har skrivit många böcker om medicin. Mm. Och vi har fortfarande kvar minnet av honom i den formen att när han fyllde 60 år och han dog strax efter, så bildade vi en fond. Wow. Så att vi delar ut pengar till forskning. Och då finns det en representant ifrån familjen och sen är det generaldirektören och chefen för SLU som träffas varje år. Och så, vi är ju lekmän, men vi får vara med och tycka om de där ansökningarna som har kommit in. Så idag har vi alltså finansierat många som är docenter och professorer, men som var då unga och behövde lite pengar. Fantastiskt, en varm applåd till. Wow! Apropå du berättar, sen du fortsätter från 1969 till 92, yrkessamhället i fastighetsbranschen. Ja. Ja, just det. Först efter studenten så var jag i rekryten. Då åkte jag ner till Skövde och tillhörde fältjägare. Det var en ganska tuff utbildning. Mm. Som var motiviserad. En gång i tiden var det ju kavalleriet där. Men vad var det intresse kommer fram att du har valt den här yrken? Nej, man kan säga så här att på den tiden så funderade man också vad man skulle jobba med i framtiden. Precis. Och då var det naturligt att man skulle fortsätta plugga. Ja. Så jag läste då på universitetet juridik och ekonomi. Mm. Under tiden då så skulle jag ju då ha tingsmeriterat mig för att bli advokat. Mm. Men kvinnan tog över. Så det blev aldrig någon sån utbildning. Nej men alltså jag blev så kär och allt det där. Ni vet när man är... Kärleken kom fram så ta över mannens hjärta och hjärna. Och då i alla fall så i början så märkte jag inte riktigt vad jag skulle hålla på med, så tänkte jag att juridik och fastighet, det har alltid något begrepp där jag då skulle sköta papper, avtal och allt sånt där. Så jag kom att hamna i fastighetsbranschen och där var jag i precis, 1900 fram till 90-talet någon precis, ja, 92 att, och under den resans gång så fick jag ju utvecklades det efterhand, så jag kom in i olika sammanhang, i föreningar och styrelser. Mm. Så jag satt i finansbolag och var med om finanskrisen, vad det innebar. Så när jag nu blev pensionär så startade min bror och jag måleri. Ja precis, det var den jag skulle komma fram. Eller i alla fall till föreningbröder, så ta hand om ni varandra. Ja, så ni hade, i firman. Tidigare hade vi inte umgås därför att kvinnorna, min Karin och hans kvinna, gick inte ihop. Nej. Och så det gjorde att vi kom aldrig att träffas så mycket. Och sen så var jag ju väldigt upptagen man. Det har ju varit hela mitt liv kan man säga. Men sen då när finanskrisen kom och han tappade jobbet som rektor i Huddinge. Mm.
Då blev han ju, han fick ju en fallskärm. 91 var det. 91, ja. Då så sa jag till honom, nu är det dags att du och jag gör någonting tillsammans. Så sen har vi varit tajta och haft mycket trevligt. Och så sent som nu på söndag ska vi gå på stadion och titta på idrott. Ja, vad fint. För det kom vi att roa oss med som unga människor. Ja, och det var så intressant att 2017 flyttade du till Tromsø. Mm. Ja, visst. Och sen kom in i styrelse för föreningen Stortorpsparken. Berätta den här själva resan att du flyttade till Tromsø och sen att du började engagera dig i föreningsliv. Ja, man kan säga att i hela mitt liv så har jag gillat utmaningar. Och ibland har man liksom dagen efter man har sagt ja, exempelvis som det här fallet, så vad fan har jag sagt ja till? Men vågar man inte så vinner man ingenting. Och det har gjort då alltså att jag har flyttat mycket. Jag hade en period där, ska vi säga, de sista 10 åren så köpte jag en chefer. Chefen, det var ju som en stor björn, stark som var den. Och han kunde man aldrig lämna ifrån sig för att det var ingen som vågade ta hand om det. Jag var bunden 10 år. Och då hade jag ju träffat en ny kvinna. Därför att min, som jag har levt med, sambo 31 år, hon fick Alzheimers. Så på sikt så kunde jag inte prata med henne. Nej. Men hon var en väldigt intelligent människa så till vidare. Så hon sa så här att du måste söka en yngre kvinna. Mm. Men det är tillfälligheter. Och vad vill jag säga med det? Jo, väldigt ofta i livet så har jag upplevt att ja, det är regler. Ja visst, det finns regler. Men det finns alltid undantag. Vi har kötider. Som min ber flera gånger. Där. Du ska inte räkna med att du får en lägenhet i Tromsø. Mm. Men är man målmedveten och är kund och verkligen har bestämt sig, här vill jag bo, då ligger man ju på, man informerar, man ringer och ena med till slut så tröttnar de. Det är ungefär som vissa kategorier som jag sa när man var ung. Zigenarna. Mm. Som jämt och ständigt är på alla ställen. Mm. De tröttnar, de får. Så slipper vi dem. Så fick jag kontraktet. Ja. Då i alla fall hade jag fortfarande min Rio som han hette. Chefen. Ja. Och jag hade uteplatsen och han låg ju jämt ute på uteplatsen. Men bodde du i botten? Neder botten, halva lägenheten och en del suterräng lite grann så att det är 2 år. Så jag kan se från köket där arbetsplatsen är i köket. Jag ser torget. Wow. Jag ligger alldeles vid torget. Lägenheten. Ja, så skulle jag gå ut och promenera och så kom jag förbi parken och jag är alltid nyfiken så ser en liten lapp, volontär sökes, yeah. Ring mig, och så var det ordförandes telefonnummer. Så ringde jag, kan vi alltid lyssna vad ni har att syssla med. Ja, vi har ett möte nästa vecka på onsdag, så du är varmt välkommen. Ja, vi kan i alla fall komma och pratas vid, får vi se vad det är för någonting ni håller på med. Mm. Så jag kom dit. Och då hade jag ingen aning om att de hade en vakant plats. Så de valde in mig direkt. Och det förstår jag nu efteråt. För det är så svårt att få tag i folk i styrelsen. Ja, tänkte jag. Nu ska jag inte säga så mycket utan jag ska hålla käften och lyssna. För det var ju bara gamla gubbar och gummor va, som har suttit där i massor med år. Så jag liksom sa inte särskilt mycket. Men så kom då Valborg. Ja. Och tänkte, ja, jag kan väl i alla fall vara brandvakt för den här som jag har där. Det var min första uppgift. Då hade det gått ungefär 6 månader. Det här var 2013, 14. Precis. Ja, och då så började jag just se. Jo, för första sa jag att är det någonting jag kan så är det fastigheter. Kan jag inte få göra en besiktning av alla byggnader om skicket? Till styrelsen, så det här bör ni titta på, det här bör vi göra. Och då hör till saken alltså att
att de här var inte målade på 20 år. Så det var faktiskt behov av renovering. Mm. Idag är kåkarna mycket bra, men finns fortfarande en del att göra. Så det var, blev min första uppgift. Yeah. Men så är det så med att när det har gått en tid och jag blev lite varm i kläderna, då var jag bara ersättare. Yeah. Och det där gillar inte jag. Jag har aldrig gillat att få någon sån där som inte har makt. Det låter hemskt att säga det. Utan jag, för att kunna lyckas med någonting och påverka, så måste man ha någon position. Så mycket snabbt så, var det val året efter och då blev jag vice ordförande. Yeah. Jag kunde ha blivit, då hade jag blivit så pass känd i Trångsund så att det var många som ville ha mig som ordförande redan då. Men jag tänkte, nej, det finns de som, då fanns en som var 15 år yngre. Så jag tänkte, ja, det räcker med vice ordförande. Och det hör till saken att jag har lärt mig att vice ordförande är en bra post. Därför att han har inte ytterst ansvar men har ändå en hel del att säga till om. Så jag nöjde mig med det. Men mycket snart så blev jag mätt på det också. Och det är den där egenskapen som jag tyvärr har. Mycket vill ha mer. Så att då blev jag vald som ordförande. Som ordförande. Nu är det mitt andra år som 2015. Ja, just det. Och då visade sig det när jag blev vald att jag måste titta över hela det här. För det finns ju massor med brister. Redovisning ekonomiskt under all kritik. Uthyrningen låg efter. Man har ingen ordentlig kontroll på uthyrningen. För vi har alltså ett antal byggnader. Vi har en timmerstuga, vi har en dansbana. Precis. Och som hyrs ut. Och då när jag kom så hade man ungefär en hyra på 30 000 om året. Så att då började jag och i och med att jag fick ordförandeskapet då kände jag att då hade jag makt att börja och bygga upp någonting. Så vi byggde upp ett ordentligt organisationsplan. Administrationsplan. Så idag har vi en fungerande, effektiv, ska vi säga, kameral verksamhet. Jag har lejt bort bokföringen. För jag måste ha kontroll över pengar. Och tidigare var det så att det var någon förtroendevald som inte hann med det här och inte hade kunskaper riktigt. Så det sladdrade. Och jag har suttit i andra styrelser så jag vet ju vad det innebär med ansvar. Så lägger vi bort det. Så idag tycker jag att jag har kommit så pass långt att det fungerar. Det har också inneburit att jag har börjat att titta på andra saker. Och då var det som så att man diskuterade allt jobb kring uthyrningen. Och det är så mycket samtal. Var en dam som satt i styrelsen. Och jag har alltid varit van vid att förbereda saker ting. Så att om du tycker det, då vill jag ta reda på om det är sant det du säger. Så jag sa så här, jag kan ta hand om det här. Slipper jag det här gnället. Att det är så mycket och det är mycket samtal. Så jag tog hand om och har nu telefonerna kopplade till mig. Ja. Vad händer? Jo, då sa man från början bara mellan 18 och 20 på kvällen. Den viss tiden. Viss tid. Ja, jag nöjde mig med det. Men jag svarar ju när jag kan. Även om det inte är 18 till 20. Man får inte vara bekväm av sig. Mm. Då har jag nu byggt upp. Så idag har vi alltså nu bokslutet uthyrning på 150 000. Istället för 30. Och då säger jag så här. Det är ju en del i den ekonomin för att kunna låta förvalta byggnaderna på ett bra sätt. Så alla de pengar vi drar in nu går tillbaka till våra medlemmar och till att renovera och bygga till. Själva parken, precis. Ja. Så att under de här 2-3 åren har hänt väldigt mycket i parken. Vi har slutit avtal med kommun. Det var rätt tidigt skede som jag ville ha ett avtal med kommunen för att vi skulle få ett bra samarbete mellan oss och kommunen, alltså kulturförvaltningen. Och idag får vi ju fick vi i år sex stycken fina program som kommunen sponsrar oss med. Och sen har vi våra egna som vi själva betalar också. Så att vi har lagt upp det så nu, ni ska gärna få ett program. Så att varje tisdag
har vi fastställt att då ska det hända någonting som är våra programpunkter. Och så har vi kommunen, det är på tisdagar. Onsdagar, olika typer av dans, square dance, line dance och så vidare. Torsdagarna har jag nu vikt. Vi har börjat med att försöka engagera ungdomen. Ja, och det är den vi ska komma att det är en jättesvår fråga. Den är inte så enkel. Jag har tagit upp det med kulturförvaltningen. Jag har nu även kontaktat Rockville. Känner ni till Rockville? Det är precis, i Trångsund. Ja, fantastiska. De håller på med musik, va? Ja. Och se om vi kunna tillsammans så att säga, göra någonting bra av detta. Jag ska försöka att få andra grupper, målgrupper. Glöm gamlingarna. Ni är förverkade. Ja, men det är så. Och jag är själv gammal. Men jag har fortfarande förmågan, tror jag, att se framåt. Och då måste man som ordförande också titta på hur det ser ut. Och då gjorde jag en enkel kontroll. För man hade ingen riktigt begrepp om de här 500 medlemmarna, vad det var för människor. Yeah. För på den tiden så var det inga uppgifter man skulle lämna med ålder eller någonting. Och nu har ju kommunen börjat ställa krav på att vi ska redovisa vilka grupper, precis, kön och allting, va. Så jag gjorde en liten undersökning. Och det har ju formaliserat ett antal snygga bilder på datorn. Och då visar sig det att 75% var födda före 1940. Oh. Varpå jag konstaterar mycket snabbt, om vi nu ska vara lite generösa, 5 år framåt så finns bara 100 medlemmar kvar av de 500. Yeah. Vad innebär detta i klartext? Det är dags att börja titta på framtiden. Wow. Nya målgrupper. Wow. Och då har jag ju i alla fall haft lite glädje av uthyrningen. För det visar sig nämligen det att vi har fått väldigt mycket invandrare som har kommit till, ja, hyrstället, dansbanan och har fester. Mm. Och säga vad man vill om er, alla som kommer utifrån. Ni är duktiga på fester. Med allt vad mat och sen ser alla generationer. Mm. Alltså barn, morföräldrar, farföräldrar. Så det har varit väldigt många sådana fina fester. Och då, eftersom jag nu bestämde mig för att ta tag i hyresgästerna också, så har jag ju då tecknat in 80% av alla helger. Ja. Gratis, naturligtvis. Och mycket jobb, men stimulerande. Ja. Och så att jag brukar säga till dem när de kommer: ni får ringa mig hur mycket som helst. Jag är till för dig. Och de är ju saliga då. Alltså folk är i behov av service, i behov av att känna att de verkligen blir omhändertagna. Ja. Vad har inträffat? Jo, de pratar med sina kompisar. Så då har jag nästan 80% av uthyrningen härifrån. Den här delen av Huddinge. Yes. Och så vidare. Som kommer till mig. Vi har nu sagt ja till Perus nationaldag ska vara där. Ja, helt utroligt. Ja. Och då har jag sagt till styrelsen, för de har hållit hela tiden och pratar om sina medlemmar. Ja visst, de har gjort sitt. De byggde upp för hand alla byggnader. Vi hyr ju alltså, vi har ett arrende, ja, på 10 000 kvadratmeter från Huddinge. Men alla byggnader är byggda av folk i bygden. Så de har gjort ett fantastiskt jobb. Det är ingen snack om saker. Nu är det jag som försöker förvalta det, om man säger så. Och jag har sagt till dem: ni pratar om medlemsavgiften. Det kan vi glömma, egentligen. Därför att den är 10%. Mm. Så vi lever inte på våra medlemmar. Utan vad vi gör nu, det är att vi ser till att vi får intäkter. Där vi inte heller ska vara beroende av kommunens bidrag. Vi tackar gärna och tar emot. Och vi får själva 60 000 bidrag för drift. Ja. Men vi ska inte tro att kommunerna har råd hur mycket som helst i framtiden. Så därför är det bra om vi kan anpassa en verksamhet som där vi kan klara ekonomin själva. I början så gick jag in i massa olika föreningar. Det hade bara ett enda syfte. Snabbt som ögat ta reda på vad det är som händer i hela regionen.
Och så jag betalade medlemsavgifter på alla möjliga ställen. Och sen fick jag platser också i PRO. Men det insåg jag att det var inte min grej. Det är mer långsiktigt. Det är ingenting för en gamling som jag, va? Som vill se mål. Här kan jag se resultatet av mitt eget arbete på mycket kort tid. Fantastiskt. Det här gör att så länge jag tycker att det är roligt så vill jag fortsätta. Men jag kan klippa imorgon. Och det beror på att jag har den förmågan. Jag har alltid haft den. Om det är rätt eller fel kan man ju diskutera. Passar inte mig så går jag. Det är ingen självändamål att vara ordförande. Jag ser det som antingen får ett förtroende att utveckla parken. Och så mycket kan jag säga att Huddinge kommun ska vara tacksam över att det finns några kvar som jobbar för det här är ju en social miljö i samhället som behövs mycket flera ställen. Ja. Och vi drabbas ständigt av problem med just personalsidan. Mm. Så många eldsjälar, så en av de unika eldsjälar som är våran kära Oskar! Ja, då måste vi vara väldigt tacksamma och glada. Det är så otroligt härligt. Vilken ära har vi i Huddinge kommun. Att då har vi våran underbara eldsjäl, kära Oskar. Tusen tack för att du finns. Tack för att jag fick komma. Tusen tack för att du är hos oss idag. Så tusen tack för att du medverkar i min talkshow. Ni simulerar och gärna besöker parken. Och det är ingenting som kostar. Alltså allt är utan inträde, va? Så att när som helst kan man komma. Alla är hjärtligt välkomna. En varm applåd till våra kära äldre Oskar!